som och Robin och Robin. Vi körde mycket på såna här inga, vad fan det heter, lådor. Och jag vet, jag stoppar upp massa jävla hjul på lådan och vi körde och fan. Ja, den bror, han hette Jauni. Så hade en som är bror som hette Kauko. Jag hade en bror som hette Kim och en som hette Audi. Och vi körde som minnet av helvete. Och fy fan vad vi körde. Och jag vet att jag och Audi, vi körde så in i helvete. Vad fan vad fort vi körde. Och vi åkte ute på finska Karelen, på den finska lappen. Det är istäckena. Och vi körde snabbt in i det helvete. Och så vet jag att Audi han körde fort som in i det helvete. Och jag vet att min lådbil, det för fan vad den gick fort. Men för fan Audi han hade, för fan vad han hade trimmat sin bil. Du vet, han hade satt på någon jävla ryste bak. Och vet, han sprang ut av helvete bakom och köpte på. Och jag sprang ju mina egna ben efter med lådbilen min. Och Audi för fan vad han körde. Och sen vi kom till målet borta vid fan hette Motala stranden borta vid fan Vätterna fan i Sverige borta. Fy fan, vi körde runt hela jävla Finland och Sverige och fan och körde fan och körde upp och ner och fan och hit och dit och vad fan. Och Audi han kom, fy fan vad fort han kom. Vi vann. Och så kom han och så vi vann och Königsegg. Och så kom Königsegg. Det var någon annan jävel, han var en svensk fitta. Fy fan vad snabb han var, men Audi han, fy fan var snabb ändå. Han hade jävla däck på bil, på lådbilen sin, fy fan. Men jag hade inte så bra ben på den tiden, men ryssen som var efter Audi-bilen där, han, fy fan vad snabb han var. Han kallade sig själv för Lada. För han bodde i Lada när han var liten. Det var därför han kallade sig för Lada. Och han var gjord av gjutjärn. Hela hans kropp var fan som ett jävla gjutjärns panna. Fan vad hård han.